jävlar! Det där var stökigt. Skojar inte. Oj. Schysst, David. Schysst. Ja. Oj, nu är det så nära här. Såg du inte det där eller? Nej, det gjorde jag inte. Ja, kaffe med hela tröjan. Samma. Ja, då hade du mer kaffe än vad jag har. Ja. De här tröjorna gör inget. Nej, verkligen. Jävlar vad vi ska hämna oss. Hår faktiskt. Ska du vilja kasta den här på honom? Ja, gör det. Ska jag göra? Det var roligaste dagen så. Ja, jag vet, det blir fan, kastar du kaffe på mig alltså? Jävla stökigt.